Hvem er du? Det ved du godt. Jeg er så heldig. Så må jeg vente. Ej, de er så nice. Tak. Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Men så er hans familie nu. Det har vi da hele tiden med. Han hater mig. Ja, selvfølgelig hader han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Når Amanda med min stive mor. Hvilken er din älsklingsfärg? Jag har aldrig riktigt så mycket kompisar. Det är heller inte. Kia, Anne. Tillöge. Vem var den första du hade sex med? Spör du alla om det? Vad är du mest rädd för? Att det hela försvinner. I vissa tillfällen är jag bra. Vad fan är det två gånger? Det är inte någon av oss som ska säga något till Peter. Skott mig! Jag är nöjd till att inberätta det här. Han gör det inte med vilja. Vi är en familj, Gustav. Och i en familj så måste man kunna lita på varandra. Och kan vi inte det så kan vi inte ha dig boende här. Du ska lämna mig här. Pappa! Pappa! Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske.